Snake, oh, that Ozachi. Så att det var värt det igår. De billiga groggarna, den billiga ölen och billiga vinet. Så att det var värt det. Det var värt varenda krona. Filmar du? Ja, klart jag filmar. Tack för den. Den behövde jag. Nu känns det lite bättre. Och så drar han under vattnet också. I think I have a splash in a display here. Pretty good one too. Ska vi gå och höra vad här man har för en förklaring till den här flaskklämningen. Han måste ha någonting att skylla på. Det plaskade lite i landningen. Ja. Vad beror det på? Man glömmer att plaska upp det. Eller under flyget. Nej, men varför tog du den här platsen? Det stod ju i vägen. Man ska landa ju på den torra platsen. Nej, Herman, vi har landat där. Det var tungt idag. Ja, det var mycket tungt. Men krämade ju det bästa av dagen i alla fall. Så.